noga följt med i alla olika nya dieter, kostråd, hur det talas om det och provat mycket själv. Och, att människor är ju komplexa psykologiska varelser, för annars så skulle ju ingen äta kakor som du konstaterar i den här om det var så enkelt. Man, när man berättar vad man ska äta, borde äta, så måste man förhålla sig till vad är meningen med alltihopa. Det är inte så att man så att säga råkar äta för mycket godsaker, utan det gör man ju av något skäl, och då måste man förstå vad det skälet är, vad det kostar att avstå, om det är värt det, vad gör man för fel, vad klarar man att göra, vad är man beredd att avstå från, vad är man inte beredd att avstå från. Allt det här måste man tänka igenom. Det är precis som vanligt, det som Sokrates får veta av oraklet i Delphi. Hur ska man nå kunskvishet? Jo, att lära känna sig själv. Det är alltid början. Och särskilt i den här frågan. Det är några välsignade människor som inte behöver förhålla sig till sin kropp alls. Men de är ju inte många i ett överflödssamhälle. Tack så mycket, Lena, för att du kom. Tack ska ni ha.